Välkommen tillbaka, det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom mer om ekvationer. i den här genomgången. Då. Och sen I spellistan kommer ni även få alla uppgifter i det här avsnittet. Ja, även de som läser matte 2, BC Vux, har ni den här i kapitel 5. Det handlar om andregårdsekvationer uh, fortfarande men uh, när det handlar om så här, rotekvationer, som ni ser här i min exempel, här då, så har vi en är En ekvation där den obekanta förekommer under ett rottecken. Uh, då har man lite annat, uh, annat att gå till. så Ska vi titta hur det går till. Så har vi till exempel om vi kan ta kvadraten av den här som de säger för att få bort äh, rutan ur. Det ska vi göra även på andra sidan. Så har vi x adderat med 2 eller lika med x upphöjt till 2. Då ser ni nu att det då har vi äh, andra gradsektion. Så att om jag ska subtrahera med x adderat med 2 så gör jag också jag sätter här med 2 också. Så såg inte där. Så det. Sätter här med 2 också. Så får jag 0 här. Så har jag x upphöjd till 2. Eh, minus x, minus 2 är lika med 0. Eh, det finns två sätt att ni kan göra. Formel, formel ä, lösningsformel eller ä, kvadratkomplettering. Men jag har börjat på det här sättet nu, så kan vi göra med lösningsformeln istället. Så vårt p, jag kan bara skriva här nu då, p är lika med negativ 1, sen q är negativ 2. Så har vi x är lika med negativ, och sen negativ 1. Det är därmed Där 2. det med och så subtraherar med. Exakt samma, negativ 1 dividerat med 2. Och på y till 2 subtraherar vi negativ 2. Så har vi x är lika med en halv, det blir positiv plus minus ruten ur en fjärdedel plus 2. Så Om vi förlänger det med 4, förlänger vi med 4. så har vi x är lika med en halv plus minus ruten ur och så blir det 9 fjord så har vi x är lika med en halv plus minus 3 halv. Som vi brukar göra vi har x, a, x sub 1 som är 4 dividerade med 2 blir det 2. X sub 2 har vi negativ 1. Negativ 2 delar med 2. Eh, Okej, okay. om vi ska kolla nu då. Eh, Vänsterled och högerled. Och har vi x är lika med 2 så har vi eh, roten ur 2. Plus 2 är lika med 2. Så har vi 4. Kan vi fråga det? 4, rutan ur 4 är 2, är lika med 2. Då är det legitimerad rot kanske. Nu e, ska vi titta när x är negativ 1, så har vi rutan ur negativ 1 är därmed 2, är lika med negativ 1. Så har vi 1 är inte lika med negativ 1. Så det betyder att den här kallar vi för falsk rot. Vad säger falsk-roten då? Sammanfattning, rotekvation kan lösas med hjälp av kvadrering. Kvadrering kan då ge falska rötter, kontrollera lösningen. Så glöm inte att kontrollera lösningen hela tiden. Som vi har gjort här. Det är lite jobbigare, men ni måste göra det. Ska vi titta några exempel då, om vi kan hitta till. Tar vi eh, A nu då, så har vi ruten ur 5x-1 minus 1, lika med 7. Så tar vi kvadrat, kvadrat, så har vi 5x-1 lika med 49. Adderar vi 1, adderar vi 1 så har vi 5x är lika med 50. Adderar med 5, adderar med 5 så har vi x är lika med 10. Eh, vi har bara en rot så vi antar att det är det, den roten som vi letar efter. Ska vi titta. Eh, vänsterled är lika med högerled ska det vara. Så har vi ruten ur 5 multiplicerat med 10 minus 1 är lika med 7. Så har vi 49. Ruten ur den är 7 lika med 7. Då är det okej. Okay. Det här är vår rot. Så vi tittar på eh, B, kanske det är lite svårare. Nu ska vi ta B. Har vi, om vi tar minus x där, minus x där, så har vi rutan ur. 2 x minus 1 är lika med 2 minus x. E, enklast för min del är att... Ja, oh, man kan göra kanske... E, enklast för min del är att lösa ut den där med rutan ur så att det blir enklare. För min del. Det finns en fråga sen, så häng med där och uh, se om man kan göra även att inte lösa ut uh, rutan ur. då. Ska vi titta? Lite senare. Eller vi kan göra här eh, på sidan här senare. Okej, okay, tar vi kvadrat där, kvadrat där, så har vi 2 x minus ett är lika med... Oj, det ska vara i parentes där. 4, så det här är 4 med 2. Multiplicerar med 2x, adderar med x upphöjt till 2. Det är är kvadreringsregel. Så är vi 2x minus 1 är lika med 4 minus 4x adderar x upphöjt till 2. Om vi tar minus 2x där då, och minus 2x där. Och minus 4 där, minus 4 där. Och sen kastar jag allting nu då. Den här blir 0. Den här blir 0. Så har jag x upphöjt till 2. Minus 6x är lika med. Negativ 5. Om vi tar hälften av sexan då. Där har vi negativ 6, dividerat med 2 i kvadrat. Adderar vi också med negativ 6 dividerat med 2 i kvadrat. Kvadratkompletteringar gör nu. Så har vi x-3 minus 3 istället i parentes i kvadrat. Hälften av 6 är 3 och det är negativt. Lika med... Eh, vad, fick, vad fick vi? Negativ 5 adderar med 9 blir det. så har vi X minus 3, om vi tar rutan ur till båda nu då. Så har vi x minus 3 är lika med posit är det, det är positiv 4, är det 2 plus minus 2. Eh, så har vi x är lika med 3 plus minus 2. Så har vi x1 som är 5 och x2 som är eh, ett. Och sen vi skulle testa om, om vilken av dem som är, är rot så har jag 5. Om jag har x är 5 så har jag 5 där. Så har jag 10 där. Minus 1 där. Så blir det 9. 3. Plus 9. 1, 3 är 5 plus 9. 5 3 är 8. Så det är inte det. Om vi tittar på 1 nu då, 1. Så har jag här 1 minus 1. 2 minus 1 menar jag. 2 minus 1. Och då ser man att du har den här. då då, Rutan ur 1 är 1, så 1 plus 1 är 2. Då är det den här som är falsk rot. Så svaret är egentligen är x är lika med 1. Falsk. Falsk Rot. Kanske inte så, så klart och tydligt vad jag det men hoppas att uh, ni kan pausa och studera lite. Eh, jag har sagt att jag skulle prova att göra inte lösa ut. Och då har jag 2 där då. Så har jag x. Jag löser här. Nej, första sidan här. x upphöjt till 2. Multiplicerar med 2. Multiplicerar med 2x minus 1. Och sen multiplicerar med första termen. Och sen ruten ur. 2x minus 1 i kvadrat eller lika med 4. Eh, och Sen har vi x och skitloll 2. Är därmed 2x. Rutan ur 2x minus 1. Är därmed 2x minus 1. De tar varandra eller lika med 4. Så har vi x upphett till 2, därmed 2x minus 1, därmed 2x roten ur 2x minus 1 är lika med 4.